Ja, god morgon. Tja, och ta Johan säger även så från vem morgon och också säger att det som plejer med upp till sår som heter till sårn som inte har troplagar av vad det orkot ser för näck och läs orkots. Och det tar sig det syndrom om det inte bara var ändertöke även ändertöke som man så ut alla de flesta jag kan ha hört så ofta. Men jag vet inte alls vad för såna ting man hör ofta och såna ting helt man att man har skylt man har ju skylta och ofta så är det vi vinklar någon och heter forskjellige så vånande så får ett lockr på sjur det som tjäna för att man sitter vid en sjön som och fyrräka sig så får man själv och gå på sjur till så allt näka som jag kan glädjas om. Men orkots är det nejot till att jag öppnar läsa orkots och kvui är det nejot. Och det är Roma, Bibeln till orkon. Läsar vi blöjne och Facebook och lustar till tjärtje och heta forskjelliga så är det att hej som säger, och det är flera rötter, och det är flera rötter som säger att här är hur kunde vi i 2016 livet efter en bok som blev skriva för 2000 år sedan. Nu, det äldsta blev skriva för nästan 4000 år sedan, så det är för att jag skrivit att det säger att det är så tidigt. Jag uppfattar att det är faktiskt näkv äldre än vid ofta i höjdan. Och är detta relevant i det och så gör jag, kunde vi leva akkurat liv i det till spurningarna, ja? Eller på en tryckning hävd då. Och så vilket det är samtidigt så här att så i halt det hävd tryckning och Eisen Gamla Testamentet. Det tog oss att bodsen hävd mer. The Bible Jesus read. En bok som en som heter Philip Yancey har skrivit. Och här ser läs är The Bible Jesus read tar ju om den grund för en armbad som heter What Would Jesus Do? Han läser the Bible Jesus read och fakta är att hvis jag ska kunna leva efter det vad vill Jesus do så må jag veta eller så må jag läsa såna bok som han läser The Bible Jesus read och för bok eller för bibel läser han ju han läser Gamla testament akkurat det Gamla testamentet så vitt här vi där. Det var det som Jesus läs. Det var det som Jesus lärde. Akkurat det samma. Fullkomna det samma. Så tar vi faktiskt säger det att vi kunde inte leva till en bok som är 2000 år gammal. Så skiljer det här på en tjej. Men tar Jesus i år 2034 när det är värre att ta henne för att ta tulja efter Krist. Ta han lärde, ta han tälade. Ta tälade och lärde han ut från en text som var 1500 år gammal. Moseböckerna, när Moses blev född, ta omlade 1500 år före Krist. Så det här gången faktiskt är arva. Nästan är det man säger så må. Han tog inte i reformationen, han har varit 1500 år ett land här i Europa. Ta och man får attel i biblierna. Det var måste jag att ta biblierna som Jesus läste 1500 år och är som var skriva 1500 år och är. Så kunde vi leva efter en bok i det som är 1500 år gammal. Tänk oss på det. Men alltså boken som Herren Jesus läste och lärde gjorde var relativt till han lika gammal. Också en samtal, något skrek. Lärde de den samman. En text som vi hör ofta till ta Jesus att ha lärsvännen för till Emmaus. Och nu sitter Maria och Jens här och har Emmaus bibliskajen, ja. Kvärt värt här som hänt vi har vänat till Emmaus. Det är när lärsvännen gick här och knappt nu kommer tre personer här. Och då visste jag att det var Jesus. Kvärt gjort han. Han utlägger fyra timon, blir upp av Lukas kapitel 23.
Lukasar evangeliet 23, 24. Lukasar evangeliet 24 og vers 22. Det er altså i 105 i Nya Testamentet. Hette Herren Jesus som talar vid tvær lærersveinar. Og lærersveinar sier sjálfur om dette her at hjärsta okkara til brann og jakon. Ta han gjør det etta. Hva gjør det han? Han byrjar nu fra Moses og fra ödlom profeten og utleif hirt heim mot her som skriftenar hadde sagt om han. Hetta vart han biblian som Jesus läs og som fikk hjärsta a brenna i hans person. Moses skriva 1500 år fyrir Krist. Jesus brukte han citerar i omater och omater och omater. Borsen Moses och profeten. Vad säger han vi? Vad säger han vi? Vi ryga man ta och ryga med över röpte till god. Och i Lukas 16. Känner att han är sån här Lukas 16 och sitt 25. Så rujtje mævren som døye og som lett eie som oppi døye rujtje noen. Han ser Lazarus lengt borster i fengtje Abrahams. Og han spyr om han ikke kan senda Lazarus ny ved gjennom dråpa av vattnet. Det han pyntes i sin hita. Hva svær fær han? Men Abraham sier vi han, og i vers 22, «Tær heva, der heva Moses og profetaner». Lustet här efter Taimon. Han svärar i nej, Abraham färger, men hej onkel från honom dig kom till Tarra. Så hade Tarra vänt vi. Och Abraham svärar hon efter att höra Tarra inte Moses och profeterna så lät att Tarra sig heller inte övertala om onkel rysen upp från honom dig. Nu, det är också intressant att det är Jesus som fortäller oss om Lursa da kjette Moses, så vil det at han hendte ikke, at han deier og ser opp, held ikke ivetala der, til at sikk var god. Så Bibelen relevant i det, altså sånn som vi tar han i det. Det er ikke mye jeg anner på hva to, hvordan du sier god, og om du tror som han sier. Hette til året han har givet oss. Og så er det. Hette til det som han brukte, og hette til det som han ville vi skulle bruke. Blir jeg oppe av Rombrevet. Rombrevet, kapittel 3. Til det som er 101 for. Rombrevet, kapittel 3. Og her spyr Paulus, han spyr en spurning. Hvert hefur ta jötun fram om, altså hvert hefur jötun fram om hætningin? Hvert hefur jötun fram om tans mitsi i jötun? Eller hvert hefur ta omskjeringin? Så sier han, jötun hefur negf fram om, altså hvert hefur jötun fram om, vers 2, negf og allan hot. Han hefur negf, jötun hefur negfar fyrir munns. Fram om hætning, sier Paulus. Han kommer inn at han i kapitel 9, og hver fire måneder jøtene finnes. Men, her en fire måneder, en framutkjærretter, og skærer fram ur øtlen hinnom. Det hva til jøtene fram om? Vers 2, negv og atlan hot. Fyrst og fremst til at årgods i lite time nu behent. Tror du det? Att det är en framutkärrater. Att det är en firmoner. Att det här var årgods. Paulus säger, lättare av hela andanon, att göten har näckt framom. Men det är ett som skärar på sig ur. Det är att det finns årgods.
interessant da. Se fra Guds egen, fra Guds sjånarvinkle, så det ein framutkjærater, frammatlar, at det var årgods. Nå, jeg har gynnt i fargen, jeg har lyst i Holtar, Danmark, i Svenborg, eller at jeg leser ikke, jeg kan være en sånn kostskull i Holtar, til det faktisk tæs mye av i Utalanda. Så det smarre min, annars har jeg ikke her, det som vi kallar for Åstaklokka, et eller annet Dunnehyler i fargen. Anja Nilsen sitter her, hun har brukt flere år i Filippinen som tro på her. Og først hun har spyrt henne, for de atta balkene som i her ute, som byggva ute i skoven her, og som sier livet hemma klæven, og som tog først ut at du forsorer etter, og etter forskjellige, til det til heva. Det eier ikke mer. Hva tror jeg det etter? De tror etter åregods. Det heva ånds. Man sier det som vi vil ha kalt det for ånds i alle før. Så vill jag det här va? Årgods. Kvui. Du här är åkerst oj årgods. Som mättar en hunker som inte annan mättar. Här är åkerst oj årgods. Så slötjer en tosta. Som inte annan klarar att slötja. Här är åkerst oj årgods. Som fyller ett tomrum. Som ikke annet for fyllt. Her akkurat i året gods, som gjør meg nækka, som ikke annet kan gjøre meg. Og jeg viser at vi alle er inne i å oppleve at det her fra tog til ære. At ære tog er så får vi ikke oss til ære tog er så kjenner vi den fri, så styr om alt vidt. Da har vi merket dette av at Gud talar. Då har vi känna detta att nu är jag samman med Gud. Och så särskar vi sig telefonen efter och lyckas inte många skriva. Och så buff, bräst ballonen och detta forskjelliga. Göten har näckt fram om men först och främst till att år Guds var lidet hem upp i händ. Och jag tycker att det här är ett lukat som en hatt han vever vi gåttan, at han vever som vi må komme nå, at tog at om jeg leser, eller ikke leser, eller hvordan jeg leser, kommer jeg ikke flere nekve at jeg avhengig det av hvordan jeg sitter i årgods. Om jeg tar ikke årgods, for jeg vet at det er sånn god side av det, eller om jeg tar ikke det som et hvert annet tog jeg rit, eller lærebok, eller filosofi. Og det som jeg får si er nå, kanskje resten som er så til ut fra tøy, at årgods årgods, at årgods til som god tilgiver med og hva han innskjer at jeg skal gjøre vitt og hvor at jeg nødt til å lese. Og så sier jeg på denne veien at nå sier jeg hvor nødt til, og jeg tror ikke å si hvor vidt nødt til eller nødt, man sier, hva er kalt sin kvendtjen, og det blir jo simpelthen bare så tungt alt, jeg har ikke lurt sett sånn sjølver. Så hvis jeg sier nødt, så mener jeg ikke nødt, er. Og hvis jeg sier nødt, er, så mener jeg ikke nødt, altså etterfor i aller fleste forum. Og bare, man sier, for jeg får til, jeg tar Bibelen tåser om syner, så mener han som regel syner, ikke døter. Men tid menn, tar jeg en tosar en brofer til hva som når man sier vannet som er mer til hva som er brofer enn det. Men det er ikke en tryttning og uthøy. Jeg skal ikke standa brukgamer. Jeg er broren. Det kjer jeg synte vi min maskulinitet. Men heter årgods. Så det tryttninger meg ikke at vi kommer inn i årgods, så det som god til å skrive at, og han har skrivet at det er en tøytning for jeg kraller liv. Noen kan iva være om det. Blei jeg oppe første mås på kapittel 3. Hette her som man sier
Og i begynnelse. Ordland i begynnelse. Det var två människor till. Adam och kvinnan. Nu säger kvinnan till att hon inte finns namn här. Han fick inte för Adam. Jag vet ännu inte hur det var så. Men hon fick inte namn för Adam syndafall. Vi kallar henne för Eva, så vidare för nu menar vi i alla fall. Här var det nu inte så mycket att välja i, men hon gånger här i paradis. Hon tar i ormeren kom till henne. Till Satan, det är så jag vet. Och första spurningen vi läser är att Satan spyr ett människa. Första spurningen är två människor till. Fyrste spurningar vid läsa, fyrste för vid höra rötterna av Satan, tåsa vid andra människa. Ta spyr han hända spurningen i vers 8 kapitel 3, hever nu god sagt. Intressant, da. Fyrste för vid höra rötterna av Satan, ta spyr han människa, hever nu god sagt. Ta sätter han spurning vi, ta sätter han en kujla i. Ta fär han kvinnorna att huxa, hever han sagt, eller kvar är det nu han hever sagt? Intressant då. Och han spyr, hever nu god sagt, att hit må ångon träje och i orsakärnon ett av. Nu hever i sundagsskolan så spurs hever god sagt det ja til må ongon trea i et det ja han spyr hever noe god sagt og Sverige er nei han er sagt til kunne et det av ödlun trøvenun men Satan sitter spurningen kvile inn hever han sagt at til må ongon trea i et det ja. Han har sagt bænt av Mosa, det kunne gjette av ödlun, utan av einun. Og då har vi lesa sværet av kvinnen nyr etter, kvinnans sværa i armen, vi kunne gjette av frukten i av trøvnen i årstakæren, bæst av om frukten av trøvnen setter mitt i årstakæren, om hæna sier god til må ikke gjette av henne, jeg held det nema vi hæna, tog så dødja tid. Og siffra til samanbæra vers 2 og 3, vi tar som god har sagt i kapitel 2 så tror jag att det hade halvvärt handlagar allt. Hon citerar jag god skrift. Nej rätt, nästan rätt. Men det var skrift. Det var nästan rätt. Hever god sagt. God har sagt, säger hon. Vi kunde äta av öllum sövnum, vi må bara ikkje nema vi til å äta frukten som er mitt ui. Men hvis jeg leser i kapittel 2, så er det ikke det. Det som er så biblistudiet, da det kommer heim, da det er tog. Les kapittel 2, det som Gud sier vi Adam, i kapittel 2, om livsens tre, om kunnskapens tre, og hva du kvinnan sier vi ormen i kapitel 3, så sier jeg at det er minner om, og det er nesten rett, men det er skreft. Og ørselig det er at kvinnan teker av frukten hun eter, og hun teker bra av mannen, og han eter, og til siden vi teker det. Vi syndene som er så kavråten innan noe jakon, og som drever jakon nyer og borster fra god. Hever god sagt. Og hatta her, hever noe god sagt, hever ekkaua, nyrjøkken ölterna løyga søyan. Til det ene det. Hever god sagt. Hva hever han sagt? Hva får jeg til å vite hva god hever sagt? Netflix.
Hver får jeg vite hva Gud har sagt? Jeg får jeg ta bare å vite ur året Guds hva Gud har sagt. Prøve blei opp og ikke prøve, blei opp. Så tattler vi å prøve å kunne det. Blei opp av kapittel 4 i Rombrevet. Rombrevet kapittel 4. Ein av, jeg vet ikke om man kan si katastrof, noe til så veldig ekvist litt år, men ein, et kjeiligt som er suttje i mine løyve, eller et som er kjetter om, på den måten helt, er kjetter om suttje i mine egne løyve, det at jeg vet så ytla hva det som Gud har sagt. Hva det har Gud lovet meg. Hva jeg lyfter har Gud. Hva jeg avhengar har han. Till näka som är chattrum och som man säger i vanliga att han att här det är chattrum där fär mig att läsa mig så får jag vita vad det är tror jag vill läsa är ni hetta i skriften är att om du vill vita vilja Guds så fär så skall han visa dig vad det är det lyfter från Gud till ett lyft att om du inte vita vad vilja Guds är så kan du vara pura visor i ett lavis att han ønsker at åpenbære seg for at han ser vilje over til en liv. Ikke i oss et sekund, og man god ikke ønsker det. Store spørsmål er bare om vilje vidtann. For jeg vil nekve helter av universitetet i New York enn Nidl India. Og hjelp av fader. Ja. Vill vita det så där. Men det ger Rombra kapitel 4. Att här var det som är chattrum, men annars med chattrum, det är ta är så tjock tryckvante. Ett att är så tjock samkommer. Sia är god för att göra näka som han angas han har sagt att han för att göra. Och i kapitel 4 Rombra någon, här läser vi om Abraham. Och vi läser detta här. Vi vil lese noen vers, vi vil lese fra vers 18. Rombrev kapitel 4, vers 18. Her ånden vogn vær, her troi Abraham, vi vogn. Såles kun til han var feir av mongen tjauon, etter tog som sagt vær, så skal jeg komme til å være. Og åttan at vikna i trunne, myntest han, at hans egna likan var ens og dett, han var jo tatt vid 100 år, og Mauluf Svaro var ens og dett. Ja, jo, nu kommer det. Han ivægist ikkje og i vantrykv om lyftegods, men styrstna i utrunne, tog han gav god til dultna. Og så kommer det her, det her punchlinen her, det her som. Og han var fullvoiseroi, vers 21, og Abraham var fullvoiseroi, at det som god hei lova var han eisne mentur a gjerra. Abraham var fullvoiser ui at det som god hei lova var han eisne mentur a gjerra. Her var han lova til en fitta sjeik, drong, mann. Her var han lova mer enn a kone. Og vi stilte mig på tætjer i Ebenezer. I believe I can fly. Og så hoppade jeg til jeg god for å lofta meg. For han har lofta meg. Hever han lova. Hever han lova. Jag tar för att lofta mig. Det spelar på andra spårning. Är han mäntor att lofta mig? Är han mäntor att geva till här en fitta man? Är han mäntor att geva med en kono? Sverige är ja, han är. Hever han lovat det? Nej, det hever han inte. Det hever han inte. Han hever inte lovat mig det. Abraham
Vær fulle vísir ui at hans og god hei lova. Vær han eisne mentra a gjera. Er det tøtninga mykje fyrir meg og mot andalja loiv at jeg leser i årgods. I ætferd nu, i ætferd hvis jeg hopper ut av tersen her og i Ebneser og det trykker av god fra Loftammer, så vil jeg si ja, det er viktig at jeg kjenner Jorgod, så du er sånn at nei, han kan ikke fjerne ikke gjøre det. Så det kan være katastrofaler fylker for meg, og meg tar jeg litt sånn til knussen jeg forstår, og peker opp mot det gode. God, jeg har ikke sagt at jeg skulle lofta der. Så det månen her, gode mætter, det ikke det samme som at han forregerer det, men det som han hever lova, det fer han at halta, 100%. Og tror jeg tydning er mye, at jeg leser skriften her, hva hever god lova, og bytje mot liv og et fundament som eiter lyfte Guds fyrir mer. Flest av tekken, du får oss ut ung, til færa om til liva og gjørne stender, og Jesus kommer atter og æren, så enda tid atla møyast han i verden, som alt møvlet. Nemingar, tjuboar, laknar, rukker, alt møvlet. Hva er det bitt til Løyva? Jeg har sagt det ved kvarter i Ebneser, men da du sitter ensam og en kollega i verden nede i København, en frutjakvall klokken utje. Og alle henne i bøyden og hugger seg. Da er det viktig at man har et fundament av sanda. Hvor det? Hvers det? Og hva bitt jeg mot Løyva? Og jeg må bytja til at jeg som god hever lova. Og han hever lova meg negv, og han fer a halda det. Det ångan iva vi om det, at jeg som han hever lova vi har mentra a gjera, at ångan, og lad ångan slippe inn at jeg ledja hatt ut henne liv. Men bruka tog og på a finne ut av hva det han hever lova. Du har suttja hva det er for a gjera vi til bønar liv. Og færa vers om at allt det som du byr om, det ska himmel inte färg till gradjöva till honom. Det är versen jag är som, nu har vi byr, jag har stadigt inte finns jag som skolatastna. Ett lågs annat. Då är det sådär att jag fragerar vid mitt bönarlöv, om jag känner lyfte Guds och vilja Guds, om jag får jag byr efter det som han har sagt och det som han har lovat. Ta för att revolutionera våra bönarliv. Ta för att bröjtas från vem vi är med och sykna med och sykna mine till att god halt hunne lyfter. Du har lovat att vara vid heimon och vara vid åkon som far ut i allan heimna kunskir evangelie. Du har lovat att du ska trösta og hjelpa deg færleisi og anker. God, du hever lov at årtøyt skal ikkje venda tømt atter. God, vi prætika og prætika og prætika, hver blir året av? Du hever lov av god. Og så tja, hvordan det er for at kanskje om det er mer spennende å bya? Du er at god, du hever sagt. Statt vid ett år. Ja. Fem, då kunde han sätta flå upp en och han helt här som han är lovad. Nu får jag bia för jag som nice tror jag att det blir bra spännande nu, va? Tut, flå upp en i listan. Och kunna tacka gode, god. Du ärst en god som helt att hunne lyfter. Jag har rönt här och jag har trott i att Guds år till är satt, syns jag vid, va? Därför har bröjt och kunnat för att bröjt och grabbarna liv.
ingen evig om det. Så dette som ødler av oss mer og minne for å tog til ære oppleve. Og til dette at jeg leser og jeg minnes det ikke, jeg glemmer, jeg tog meg ikke. Kom vers 3, da jeg glemte at jeg sendte vers 5, og da jeg vers 3, 5, da jeg vet ikke hva som er vers 1, og ikke hun ikke ser, men jeg vil ikke mene ikke tog meg ikke. Her har vi ikke alltid vært helt sikkert, og her er kanskje anker nå, og her kommer sånn noen. Visst att jag för vi ser inte attra mot liv så allt med du jag så chat här att det kör och jag kan ta mat. Jag hoppas att man så grafer för upp bättre lucka och lut center men det kör upp och ner. Vi först tror ju bättre än att höjer. Det är det nog bara som man lyfts gångt halt ju själv det ju kommer till. Men jag känner runt rejs nu för att höj. Ja, vi ser ju färdig och om jeg er først der bak, det gjør jeg ikke, men om jeg er gjørst da, kjære der bak, nå er det 20. mars, nei, det er ikke kjørt ut min. Men hvis jeg er gjørst da, så halte jeg at jeg kunnet se en minster i det som er. Prøv å bli opp av fyrre Peters brev, Peters, kapittel 2, till oss i 278 till som har bibli och till som scrolla till mot bara scrolla man säger till förra brevet bra Petrus kapitel 2 vers 8 läsa två vers första kapitel vers 8 och vers 2 förra brevet Petrus kapitel 2 vers 8 lägger till er allan önskap och all svik och hikl alla övund och allt bergtal. Tröj ens nyfödd bötn efter henne åplanda och mjölk årsyns för att hitta av henne kunna vaksa till frälso. Och här har fingren i mitten här och färg givet i jaksbrevet. Det här är alltså ju 244. Jaksbrev kapitel 8 och vers 21. Här säger Jakobs förlejes. Det är som jag har telefon och iPad, det är som ringt alla fingrarna i mitten. Det tog jag så att jag tror på det. Så jag är tillbaka med så. Brev Jakobs, kapitel 8, vers 21. Lägger du av alla oranska och alla önskap som ändrar efter och tärker vi spärkföre mot i öronen så planta er i tyckon och som är mänta frälsa saler tyckarna. Petter og Jakob sier noe om det samme. Lett ikke av noe, så vil jeg si, negativ ting, kjedelig ting, som Bibelen ofte skatter for sint. Og i stedet 4, trar jeg så etter årene. Det ser jo til, om du leser det her, at mer ønskaper, mer svik, mer hikl, mer övund och mer bergtal, det är Peter först här, är vi mer minne tröje efter mjölk i åplanda av mjölk årsyns. Mera önskaper och svik och hik, övund och bergtal är det mer värre tog mig att äta eller läsa årgods. Jakob säger det samma. Lägg av allt att skrampla och istället för att tärka vi spärk för mot jorden. Vi vet att det, vi ser är att trutsar nybäck är bollar de morgon med det. Morgon, jag älskar bollar. Nybäck är för att heta bollar. Och för att vi vet att sätta till in i en mätpyramid och tälja kalorier och tomma kalorier och fösslevir och allt det här så är det nog inte ovast av listan i det som du ska äta för att vara det som 2016 kallar för en ordentlig slanker och rattöl och BMI och allt det här forskjelliga. Det är, man säger, men och mig det äter jag sådana här försiktiga bollen som man ramar så väl. En verre tøymige orskje er at etter det som vi kanskje har bort i et.
Det er bare så. Jeg er ikke blanda bom. Jeg har ikke fyrir sinne tilbom noen som til koma vi 100 gram 8,5. Jeg er ikke det. Simt det. Nu er kommet her til at nå får jeg ofte inn og kjøpe 100 gram. Det er så lika som stytla da. Så klarar man sitt lydsynter. Sen får jeg fytla en æst, ja. Men hva gjør det vi mæta listen etter tog gåpa? Mer et jeg så bollen og så blanda av bollen. Minni et mer tog mye og minni et jeg og hinne som er bort gjør det tog er til. Det gjør det at de orsker det ikke. Det er bare så. Vi vet det da. Og Bibelen sier det samme om det her, at meira årenska og at disse årene jeg bruker her i løyv i innom et løyv, meira er opptidgen av tøy. Verre tøy mye er at eta år gods. Hadde logikker for burhøst, rent som man sier logist. Vi vita hvordan det fungerer i akkurat daglig at det er vanlig å mæte. Og antallet er det ikke ærvus. Det er ikke ærvus. Hebreerbrev kapittel 5. Nå får jeg vite at Jeva ser om han lytter dette. Hebreerbrev kapittel 5. Må jeg ta vær. Vers 12. Det blir bra 12 och ni där står till dem. Då sen då ist ni för Korinther kapitel 3 och vers 8 om man vill dubbelchecka och man ska bara få fly det vers på här. För Korinther kapitel 3 och vers 8. Jag ser det sen så skriver Hebreerbrev. Jag skriver till Hebreerbrev Hebreerne att hoppas tid efter tojene åt att vi lärar där. Så tar vart det kom åter att onkel lärar tycken hinner första grunder gör Guds och tider vår slug som o få mjölk. Ikke med at og han sitter sammen i, i 4. Korinther kapitel 3, vers 1 til det var frelst og lande, sier han til burde være vaksen byggfinn andalige du har åkina rett og skreft godt og ringt men jeg tror at jeg fyller at ikke om vi ødler årene en år god, sier han så må jeg enn tåse av vittigen som til bøten. Så det er så avbyggven. Og hatt det her altså, jeg kan døre meg selv en andalige. Og på samme måte som jeg kan døre meg selv en rent likamlige. Jeg kan påstande at jeg simpelt enn så stersker, men jeg har ikke bare litt av det her, ja? Men jeg faktisk ordentlig stersker. Jeg har ikke bare litt av det. Ja? Faktisk jo ordentlig klæner. Så ikke bare så jeg sier da. Jeg ser det samme bøyblene, rent andalige. Jeg faktisk ordentlig andalig. Jeg skiljer bare ikke det som man sier. Ja. Jeg kan lumpa meg selv til å halte til at jeg i ordentlig byggven andalig. Etla er komin ordentlig lengt. Tui, jeg har hukt etter öllun left behind filmen nu. Etla er ikke alla bøkna til Francis Rivers og Lockshort. Er det ikke sånn? Rebecca nikker, så passer det nok. Ja. men, jeg er et bad, andalig baby. Vi får gjøre oss nå. Jeg har alltid hatt av versene snøk under seg. Helt stort, den tenker sammen om. Bibelen vi tar vi det, er den samme Bibelen som Herren Jesus les og brukte. Så hun relevant i det. Hvis hun relevant for Jesus, så ja. Så må jeg konkludere ja. Hon är relevant för mig i det ägstet. Om hjärsta och lärarsvagnen kunde bränna av spänningen och allt som är gott ta Jesus lärde där från Moses och profeten så må jag
bodja mig og hjotta hetta er at så er det eisen tæs fra mot hjärsta brenna. Om bøyen av himmel var at om det ikke tryggva Moses og profeten hon, så fer det heller ikke tryggva om en deir ryser opp. Så burde det avverska mine evangeliske taler om mitt liv og det som jeg forteller folk. At det bare år Guds som ment til å fære inn og bråde djøkken av andre mennesker og samføre til om synd, om rettvis, om dom. Du er klar det ikke. Om man deier ikke ryser opp og ikke kan til. Ja, så må jeg ikke gjøre om det er god og vilje hans å gjøre god, så måst du gjøre det. Hjelp meg å lese og lære og trykke av Moses og profeten. Og måtte Gud hjelpe mer og hjelpe dere at fylte dere vi henne oppblandet av år mjølksyns, år løftsyns heldre enn hikle, øvund og liggn og ønskapet. Måtte Gud hjelpe mer at vi ein og vi at bygge opp heldene brådde nyer, og så kan være en gode vidner for mine vindfolk her du teg koma og så hadde færre steater så vet du at det heter Veskrat. Han hever kanskje ikke de beste filmene eller de fjoleste krønikene, men han taler til deg her inne. Her er godt å være. Det var oppbyggende prat. Det var godt prat. Det var rannsägande prat. Det fick jag också om. Det stimulerar till gott. Det är givetvis att jag till inte bör nockara. Det är det väldigt ängst. Givetvis att jag. Och det är inte värre än så än att äga god och båre. Det är det som man nu lovar till att ästa mentra att göra. Ästa det kommer till mun och åkon. Jag har lyssnat på Nils Jerema. Amen.